Smoka Anna. Anna K. Smoke. Smoky Karin. Det här är Smoky Karin. Jo, hör du, vinnaren i årets MGP. Lag in det hit nog. Kom jag som vinnare i årets MGP. Sika seste, friendly. Sika seste. Det är hon Smoky Karin. Hon är makla. Det är som någon vinnare som är här i MGP. Stibbo vargarna. Nu kommer kolkovinnaren. Nice, söta. Vinnaren i MGP, Smoky Karin. Let's make a hit. Det här var allt från Smoky Karin. Over and out. Woohoo! We wanna get away.